Jag är rädd. Okej, men du kör. Hörrni, de håller på att skörda energiskogen. Och det brukar de göra var fjärde år. Men de har inte gjort det var fjärde år. Utan senaste gången var 2014, tror jag. Ja, det måste det vara. Hur sjukt. Alltså, det ska bli så kul. Det här är som en vägg. Men den här brukar vara nere, så brukar man se alltså långt borta sen till de där borta. Och det kan vara älgar, det kan vara allt möjligt, renar. Nej, men det ska faktiskt bli skönt att få bort den lite nu. Alltså, den är fin, men det är kul att se lite djur också, lite safari. Alltså, det ska inte byggas några hus eller någonting, utan det är ju en boende som äger där. Nu ska det liksom skördas, tror jag. Alltså, jag är så taggad på att se slutresultatet. Ja, så det blir spännande. Taggad. Men välkommen! Och jag jobbar hemifrån. Det är så här mitt kontor ser ut, vill ni se? Så här sitter jag. Alltså, ändå nice. Här sitter jag och jobbar. Jag kan liksom höja upp den här om jag vill. Då kan jag titta ut här. Nu är de där inne. Och jobbar. Men jag blir bara så glad, för det är så länge sedan de högg ner den där. Men jag ska sätta mig ner och jobba nu. Yeah. Jag tänkte gå ut och gå en liten promenad, för jag vill se när de river energiskogen. Sen ska jag komma tillbaka och gå ut med Morris. Det ska bli kul. Just då kan jag passa på att visa mitt rum. Jag har gjort om. Eller jag gör ju om hela tiden, och det kommer aldrig bli klart. Men ja. Yeah. Titta, jag har satt upp gardiner. Alltså, wow. Det vart ändå nice. Alltså, de ser typ lite rosa ut, men de är inte rosa. Mamma och pappa hjälpte mig, jätteduktiga, jättesnälla, titta här. Och så satte jag upp den tavlan där, för de här, eller den tavlan och den, hängde här. Här ska jag också fixa någonting, det ser lite konstigt ut, jag vet inte. Ja, vi får se lite hur jag gör. Och så solen skiner, kan det bli bättre eller? Men vad ska jag hitta på idag? Jag vet inte, jag har inga planer, vi får se. Åh, sol. Vår. Nej, men nu går vi på med en liten promis. Men gud, titta. Men hörni, kolla. Nej, men gud. De har huggit ner allt. Men shit. Åh, herregud, allt det här ska ner. Jag kommer inte kunna gå dit, för det är ju blött. Så jag ska snart ta lunch. Rast. Och då kommer Viktor och Mina, alltså mina kollegor, och vi ska käka lunch tillsammans. Hur trevligt. Oj, gud vad spotta. Mm. Och jag ska laga lite våfflor. Det var våffeldagen igår, så jag har lagat lite våfflor. Så nu tänkte jag att jag ska fortsätta laga, för jag hade smet kvar. Alltså, här har vi smet kvar. Och så har vi lite sylt. Alltså, wow. Och så har vi lite grädde. Åh, jag blir lycklig. Jag har längtat efter det här. Alltså, är inte jag mest i chock? Men alltså, oj, vilka bra! Nästa runda. Nu skrev Mina att hon var på väg, och Viktor bor precis vid gatan bredvid här. Så de kommer väl alldeles strax. Wow! Alltså, titta på de här! Oj, jag är så nöjd! Alltså, borde jag bli kock eller? Alltså, titta på dem! Har jag fått någon superkraft? Jag är nöjd. Våfflor. Mm, måste ju visa. De har ju tagit ner energiskogen här. Titta. Jag har tagit bort hela den här. Jag brände de där, så jag tänker att jag tar en paus nu. Så här är väl sylt och skit.
Frittata. På golvet. Här. On the floor. On the floor. Och titta vad nice. Wow. Det här var inte bekvämt. Skål då. Och Flor hemma gjort pizza by Victor. Hörni, förlåt för att jag inte har vloggat på hela mars typ. Jag skäms. Gör som jag. Hörni, nu ska jag, Hanna och Valdine åka och bada i havet. Det spöregnar ute. Och det är 3 grader ute. Wish us good luck. Alltså jag börjar mer och mer ångra det här. Alltså det spöregnar ute. Så nu väntar jag på Hanna och Valdine. Om de kommer. Ja, nu ringer de. Hallå? Så, jag är klar. There the motherfuckers comes. Planen att vi ska bada där. Ew. Ew. Mysigt hörni. Oh, jag ångrar mig redan. Uff. Men det här blir kul. Det blir kul. Hanna har panik. Vi är under tak här nu. Jag vet inte hur jag ska börja klä av mig. Inte jag heller. Eller jag tänker bara man kör. Okej, nu börjar vi med första plagget. Jag har det. Jag har fått det. Klädpåker. Oh my god. Okej, här är mina krock som jag ska i när jag går i. Nej men gud, alltså chilla. Ja, men jag vill inte vara fram. Alltså jag vill köra när ni kör. Ja, men vi måste ju vara jämlika här. Men jag vill inte mer. Jag måste vara nära till handduken. Ja men. För jag tänker när man väl tar av sig, då måste vi bara. Då ska vi gå in. Ja men jag är inte klar, så chilla på mig. Jag väntar. Chilla bananas. Kan man ha den här, som man tar bort händer och sånt, så har man bara hela huvudet här på huvudet. Nej, för då kommer den bli blöt och så kommer börja frysa. Jag är rädd. Okej, men nu kör vi. Nu kör vi. Jag vet inte som indikit. Kolla. Jag tycker jag sätter bara på mig det här. Nej men jag fryser nu. Ja men jag. Oh shit. Skynda. Nej, det här är på, det här är påtvingat. Jag ska ha betalt. Jag tycker, ja, man kan av er. Okej, kom. Okej, kom. Kolla mina. Vänta. Det här är viktigt då. Ja. Det var första gången vi möttes. Våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg igen? Du vill ha icy little fingers. Då du vet det kallas. All in, ingen broms, fuck mark på din vänster hand. Du är så viktig baby. Ja du är nya. Du är försiktig baby. Du gav mig en fan. Filma den när jag gick i. Nej, jag hoppas det. Gud, jag är helt röd. Hur känns det? Det känns kallt. Hur känns det? Det är bra. Men du känns bra. Ja, nu känns det bra. Nej, fy fan. Ett år till. Okej. Din upplevelse. Skönt, uppfriskande som jag sagt. Valdine är din. Ja, uppfriskande, härligt. Fantastiskt. Ja. Det var lite fridfullt. Trots att det har varit lite skrik. Så nu ber gänget oss tillbaka.